Och jag kom in där med Shangri-La, specialimporterad TV, bästa man kan hitta. Här uppe har jag kopplat in bara några kanaler som man tittar på för jämnan, så att säga. Jag tog ihop en liten grej som filtrerar bort de dåliga kanalerna. Här är hela apparaturen. Här sitter då favoritkanalerna, så ligger alla skruttkanalerna där, hur enkelt som helst. Jag bara hålla här så var inte sambon helt lycklig, men lite får man offra för en bra TV.